Här står jag med räddningsgruppens manager, Tony. Hur har dagen varit hittills? Dagen har varit jättebra. Mycket aktiviteter också som de har där ute med dans och brandkåren och allting och sånt där. Så det är fint stämning. Jag har hört att ni har vunnit minst en pokal om året. Har ni inte er press i år? Ja, det blir mer och mer motståndare så det blir ju såklart press. Vilken är den svåraste motståndare som du har sett? Som vi har haft genom åren måste jag säga Ronna-skolan. Så Vasa och Ronna har blivit en liten derby typ för oss. Skulle säga att era lag är förberett för det som kommer? Ja, vi förbereder oss alltid. Direkt när man går härifrån så är eleverna taggade till nästa år. Till och med de börjar i sjön och ser efter att de ska komma till räddningsgruppen. Så det blir extra tagg. Det blir omtyckt faktiskt. Nu är det så att vi har en tävling. Vem som gör bästa målgesten? Skulle du kunna visa din målgest? Det här är min målgest jag brukar göra. Jag brukar ta av tröjan och gå så här.